Här sitter jag och läser om helgonens liv och ibland våldsamma död. Det är spännande och bildande. Helgonen, många av dem hade dött för sin tro, de kristna martyrerna. De hade gjort underbara saker. De vittnade om Guds storhet, Guds nåd. Det är en viktig skillnad, man kan inte kalla dem för hjältar. För medan hjältarna vittnar om människans storhet eller vad människan förmår, så vittnar helgonen om vad Gud förmår. Man vördade helgonen, man tillbad dem inte. Man bad om deras förböner inför Gud vid sjukdom eller olycka och bekymmer. Och man kan säga att helgonen var en telefonledning mellan den lilla människan på jorden och Gud i himlen. Boken Legenda Aurea, Gyllene legender, var kanske medeltidens käraste folkbok. Kanske den mest lästa efter Bibeln. Boken sammanställdes av en dominikan, Jacobus de Voragine, på slutet av 1200-talet. Han var biskop i Genua. Och han samlade över 180 helgon och martyrer i den här boken. Och man översatte till svenska vissa delar av den redan på 1300-talet och sen på 1400-talet. Men det var på 1400-talet som den stora boomen kom, kan man säga. För då har vi boktryckarkonsten. Och då trycktes den här boken i ungefär 90 upplagor och den översattes också till många olika folkspråk. Här borta på väggen så har vi ju en bild av ett helgon, Sankt Roccus, avbildad som pilgrim. Han firades visserligen inte i svenska stift, men det fanns ett altare invigt till honom i Vadstena klosterkyrka, och vi känner också till altarskåp som har funnits med honom. Det här är en tysk bild från Bayern och han besöker sjuka i ett Helgeandshus i en sjuksal. Vi hade ju också ett Helgeandshus här på Helgeandsholmen, känt från början av 1300-talet. Sankt Roccus, han levde på, föddes på slutet av 1200-talet och levde in på 1300-talet. Han hade rika föräldrar, men han gav bort allt han ägde. Han begav sig till Rom på pilgrimsfärd. Han hjälpte sjuka och pestsjuka. Han är framförallt de pestsjukas skyddshelgon. Han blev själv sjuk, berättar legenden, och rymde eller stack till skogs. Och där fick han, om ni ser på bilden här, så fick han hjälp av en ängel och en hund. Här är han också klädd som pilgrim, väska och stav och pilgrimshatt som hänger på ryggen. Hunden har bröd i munnen, så hunden kommer bröd till honom. Sankt Roccus festdag är den 16 augusti. När det gäller de här dagarna när helgonen firades, så firades de på sina dödsdagar, inte alltid men ofta. Och det låter ju förfärligt. Men det var i själva verket deras himmelska födelsedagar. Vi har till exempel Sankta Katarina 25 november, Sankta Barbara den 4 december, Sankta Lucia 13 december, känner vi igen. Och sen så har vi ju Sankt Erik också, Stockholms skyddshelgon kan man säga. Under tidig medeltid så behövdes inte alltid, det var inte vanligt med påvlig kanonisering, alltså helgonförklaring. Det kunde räcka med att en biskop förklarade att det här är ett helgon och han ska firas. Här har vi uppe på väggen här i vår byggnadshytta, så har vi ett fint glasfönster, en glasmålning som är nygjort. Och det föreställer Sankt Erik, Erik Gedvardsson, Erik den Helige. Han har både gloria och kungakrona och han har spira och riksäpple. Det är inte så mycket känt om honom, men han ska ha varit kung cirka 1156 till 1160.
han dödades, han dräptes i Uppsala och kom att betraktas som helgon. Han skrinlades i Uppsala domkyrka på slutet av 1200-talet och man började ju vallfärda till hans reliker. Och han blir ju också, man kan säga att Stockholm adopterar honom. Han kommer ju att vara avbildad, eller det vi anser vara Sankt Erik, bilden av honom på stadens andra sigill, känt från slutet av 1300-talet. Ja, vår almanacka med dagar, den går ju delvis tillbaka till den medeltida kalendern, kalendarium, som fanns i stiften, då man angav festdagar, helgdagar, vid sidan om påsk, pingst och jul, de stora högtiderna, så fanns då de röda helgondagarna, som ofta var just arbetsfria. Inte för alla alltid. Och den 6 december, då firade man Sankt Nikolaus. Han var sjöfararnas, fiskarnas, köpmännens, apotekarnas, parfymhandlarnas och inte minst barnens skyddshelgon. Han firas ju idag i länder som till exempel Nederländerna, Belgien och Polen natten till den 6 december och 6 december då barnen får presenter, Sinterklaus. Han blir alltså Storkyrkans skyddshelgon och Sankt Nikolaus kan man säga är föregångaren till jultomten, Santa Claus. Nu går vi in här i vår monterkyrka och ser om vi kan hitta några fler helgon. Här har vi ju Sankt Erik, stackaren. Den här skulpturen är ganska illa åtgången. Hans krona har huggits av kanske vid något tillfälle. Han har mist båda händerna. All färg har gått av. Skulpturen är från Alsike kyrka. Ni ser att han står på en figur. En så kallad underliggare. Och det kan föreställa då hans baneman, den som dräpte Erik, ska ha varit en dansk tronpretendent. Bredvid honom så står en liten staty av heliga Birgitta. Sankta Birgitta, vårt stora svenska helgon. Helgon förklarad av katolska kyrkan 1391 och utropades 2003 till ett av Europas skyddshelgon. Hon föddes cirka 1303, dog 1373. Hon blev alltså gammal för medeltidens kvinna blev ofta inte så gammal. Hon avbildas som hustru eller som nunna, det kan man säga ibland. Hon var ju mor till 8 barn. Hon har ofta bok, uppslagen bok eller skrivdon, för hon var en skrivande person. Hon skrev ju sina himmelska uppenbarelser. Och de skrev hon på svenska och sen översattes de till latin. Ja, vi har ju också ett annat helgon som är kanoniserad, alltså ett modernt helgon kan man säga. Elisabeth Hesselblad som kanoniserades 2016. Vi har fler betydelsefulla kvinnor i himlen kan man säga, att det är jämlikt. På den här gamla tavlan, en del av ett altarskåp från Vaxala kyrka, ser vi två kvinnor. Den ena är Santa Clara här som nunna och bredvid sitter Maria. När det gäller Santa Clara, hon levde på 1200-talet. Hennes festdag är 12 augusti. Hon har ju grundat den kvinnliga grenen av franciskanerna. Och vi hade ju ett franciskanerkonvent i Stockholm och också ett Klarakloster som låg ute på Norrmalm. Sankta Clara kloster och nunnorna kallades för klarissor. Maria här i fin röd veckrik klänning. Hon har en krona på huvudet och det anger att Maria också är himlens drottning, gudamor och
himlens drottning. Det fanns många dagar i den medeltida almanackan där man firade just Maria, till exempel Marie bebådelse i mars och Marie himmelsfärd i augusti. Och i varje kyrka, så gott som varje kyrka, så fanns det minst ett Maria-altare. Hon var mycket betydelsefull för födande kvinnor till exempel. Nu över till drakkampen. Sankt Göran, eller Örjan som vi säger i Sverige, Sankt George. Det berättas om honom att han ska ha dräpt en drake för att rädda en stad och speciellt en prinsessa. I den här staden så hade man börjat offra människor. Man hade börjat mata draken med människor för att den skulle sluta spruta gift över staden. Han kommer till staden, han får veta vad som håller på att hända, han tar upp kampen. För att döda draken så är det så att han vill ju inte ha prinsessan och halva kungariket. Nej, han vill att människorna ska sluta upp med sånt här, att offra människor, och han vill att de ska bygga kyrkor och sjukhus till de sjuka. Han vill inte ha några pengar. Här ser ni, den här skulpturen är ju en liten minikopia av den stora originalskulpturen som finns i Storkyrkan, som är från 1400-talet. Här ser ni hur Göran har rent in lansen i drakens hals. Draken är sårad, men än finns det kraft i honom. Han försöker vräka bort hästen. Göran måste skynda sig nu. Han håller svärdet i en förberedelse till ett hugg, ett primushugg. Och ja, lyckas han? Ja, det gör han faktiskt. Nu är det ju så att vi kanske inte riktigt skriver under på det här med drakar. Men man kan alltid läsa om legenden i Gyllene legender. Och varför inte göra det på bokens dag, den 23 april? För det råkar också vara Görans dag, 23 april.